I Moodle kan jag dela upp användarna i en kurs i olika grupper så att de ser varandra men kan inte interagera med varandra, eller så att de inte överhuvudtaget känner till varandras närvaro. Jag börjar med att aktivera redigering. Här ser vi i vilka olika moduler, i vilka delar gruppfunktionen kan användas. Den kan inte användas i innehåll eftersom en användare inte annars heller ser en användare här. Endast där en användare kan vara i interaktion med en annan kan gruppfunktionen användas. Jag börjar med att gå till inställningar, användare och grupper. Och här börjar jag med att skapa en grupp. Det är möjligt att använda en gruppnyckel så att då en användare registrerar sig till en kurs med en nyckel så kan på basen av gruppnyckeln hamna i rätt grupp från början. Det finns en guide om att registrera med nyckel, så bekanta dig med den först. Och jag skapar en grupp till. Jag har två grupper och jag väljer den första och lägger till användare. Och klickar på lägg till. Nu ser jag att här finns två deltagare i grupp A. Jag går tillbaka till grupperna och väljer den andra gruppen. Här ser jag också antalet användare i en grupp. Nu har jag två grupper i bruk. Här ser jag på den här ikonen att gruppfunktionen är inte i bruk. Jag klickar en gång och nu har jag skilda grupper i bruk. Det betyder det att deltagarna i grupp A känner överhuvudtaget inte till grupp B. De är alltså osynliga för varandra. Innanför en grupp kan givetvis deltagarna se varandra. Jag klickar en gång till och nu har vi synliga grupper. Det betyder att deltagarna i grupp A ser att det finns en grupp B och de ser deltagarna i grupp B. Men de kan inte delta i gemensamma aktiviteter. Klickar jag en gång till så är gruppfunktionen igen ur bruk för just den här delen.